Hej och välkomna hem till mig som jag har längtat efter att komma till ro och sätta mig ner och prata lite stickning med er. Alla mina kära stickvänner, stickkompisar och stickbekanta. Tack för att ni har valt att hänga med mig en stund. Ta del av lite stickat, helt enkelt. Det är ju det jag pratar om här. Det är lördag den 17 december. Och har varit jättekallt i veckan. Det var 17 minus här någon morgon. Och jag blir lite exalterad av det. Jag tycker det är häftigt med de temperaturerna. Sen är jag ju också radhusägare, så att det finns en annan sida också av detta med kyla förstås. Men det är underbart. Jag sitter och tittar ut på min lilla baksideträdgård och det är snö och rimfrost och jullikt ute kan man säga. Sen har någon sagt mig att det ska bli tö i veckan och det är jag inte helt förtjust i. Men där har ni mig. Det närmar sig jul, kallt och ni ser min julgran. Jag undrar ju lite grann, vart tog november vägen? November med sitt mörka, mjuka lugn. Då julpulsen, förlåt, julpulsen inte riktigt har kommit upp i någon högre fart och trädgårdslivet har gått lite i träda. Jag brukar alltid hålla november så lugn som möjligt, men jag har faktiskt varit iväg på lite olika events och sådär. Och varför pratar jag om november den 17 december? Jo, det är ju för att jag saknar lugnet lite grann. Jag gör fortfarande saker här i lugn takt och tänker, det här hinner jag före jul. Förtränger lite grann att julen är rätt nära och att jag ska jobba 5 dagar veckan som kommer och sådär. Så allt jag har tänkt och planerat, vare sig det gäller stickning eller annat, att det ska bli klart före jul, det kommer det nog inte bli. Men att få sitta ner och prata med er här före jul, det vill jag verkligen prioritera. Och jag har känt för det i flera veckors tid här, men tyckte att jag har ju inget nytt, liksom, har ingenting att prata om. Men så kom jag på att det som är problemet är att jag har egentligen lite för mycket att prata om. Det ligger liksom lite små påbörjade projekt, sockar och sjalar och snibbar och lite allt möjligt, lite överallt här. Men för att hitta någon slags, vad ska man säga, rimlighet i mängden att prata om här, så har jag valt ut till största delen sånt som är relaterat till jul. Sånt som skulle kännas helt inaktuellt att prata om i januari. Så att det blir ett litet nedslag här i delar av min stickning och mitt stickliv. Jag är lite skrapig. Jag vet inte om det beror på att jag har varit på konferens eller vad det kan vara. Ta lite te här. Jag har också en ögonlocksinflammation som jag måste hålla på och jag måste smörja och greja, och jag är förbjuden att använda ögonmakeup här nu i mer än en vecka framöver här, och det kommer jag väl förstås att lyda. Så det är lite ovant att se mig lite naken runt ögonen, men det är också lite ovant för att de här krämerna och salvorna och smörjmedlen för ögonen, det gör att jag ser suddigt större delen av tiden och är lite halvyrslig. Men prata går ju bra ändå. Jag får kraxa lite ibland här. Och det här med varma drycker, det är ju ett mys, och tända ljus. Det är en av mina bästa mysfaktorer i livet här, utöver stickning naturligtvis. Den är så självklar, stickningen. Och det här är ett så mysigt och gott
te som heter Sir Williams. Jag tror att det finns att köpa bara på några få ställen här i Stockholm. Och jag har fått det av min exman och hans nya tjej. Det här med fina familjerelationer, det är också någonting som utöver all ull och stickning och annat mysigt som värmer mitt hjärta väldigt mycket. Vi hade över barnens pappa med ny sambo då på lite adventsfika här för en vecka sedan. Och då fick jag det här teet i gåva. Det är lite rökt och lite svart och lite grönt. Lite bergamott och någon slags citrus. Och sen tror jag, det är någon hemlig ingrediens i också som jag tror inte är känd. Men känslan av sammanhang, det är en känsla som jag gärna går in i. Och att kunna ses, prata bort ett antal timmar och ändå inte ha pratat färdigt med sin exmans nya tjej. Det liksom, det är fina grejer i livet. Det. Hon är fantastisk, smart och rolig, kärleksfull och varmt och gott härligt te här. Och det behöver jag för min skrapiga hals. Jag tittade på mitt förra avsnitt igår och jag säger ju alltid fel när det gäller vilket avsnitt i ordningen det är. Idag är det avsnitt 36 och jag har passerat mitt tvåårsjubileum här för podden. Och 36 avsnitt är ju några stycken och det, jag är jättestolt över att jag har hållit i. För jag är en person som gillar att starta saker och det är inte alltid jag fullföljer, kan man väl säga utan att överdriva. Men ni och att få prata om det jag älskar att göra, det tycker jag så mycket om, så då har det inte varit så svårt att hålla i och bestämma mig för att fortsätta. Så det har alltså blivit med idag då 36 avsnitt. Och lite senare här så kommer jag att berätta vem som har vunnit här i min tvåårsjubileums giveaway. Men det tar vi lite mot slutet. Men när jag tittar på avsnittet från, ja, mitt förra avsnitt, det är över en månad sedan tror jag som jag spelade in det, så pratade jag om att jag hade varit på stick- och sy- och hantverksfestivalen. Det var en fantastisk, uppskruvad, härlig men tröttande upplevelse. Det var väldigt härligt att träffa några av er där och jag satt hela tiden och kände att det är några som jag träffade som det var så kul att byta några ord med som jag sitter och glömmer bort. Men jag kom ju på sen att de som jag också träffade för första gången och som kändes som åh, vad kul att ses, gamla kompisar. Det var ju Helene och Sussi från podden Garnkärlek som också var där. Det var så underbart om ni ser det här. Underbart att träffa er och känna att även ni är gamla stickkompisar till mig. För det är ju så, när man ses på nätet, det behöver inte vara ytligt. Jag tror har man ett intresse att samlas runt som stickningen. Jag tror man går liksom direkt in i varandra när man ses för att man vet så mycket om personernas liksom djupaste, nu får jag inte säga drifter för det blir ju jättekonstigt, men personernas liksom djupaste glädje kan man väl säga då. Vad tycker man mest om att göra och vad gillar man i livet? Så det var jättehärligt att träffa er också, men så saknade jag Sofia från Sofias garnprat som jag faktiskt har träffat en gång IRL och som jag trodde jag skulle hitta där på Sy- och hantverksfestivalen och som jag spanade efter, men vi missade varandra. Det var synd, men vi kommer ses igen. Så att jag kom på här nu då vilka det var mer som jag ville uttrycka min glädje över att ha träffat. Jag vet inte om jag sa det nyligen nyss här. Jag tror kanske jag sa att jag har varit på konferens torsdag, fredag och druckit
sjuka mängder, om jag får uttrycka mig sådär lite slarvigt, sjuka mängder kaffe. Jag kan inte minnas, det måste vara, alltså i vevan när jag flyttade hemifrån, det är typ 30 år sedan som jag drack så mycket kaffe på dagarna. Jag sov gott i alla fall, och jag tror kanske att det här lilla obehaget i mina ögon som gör att jag känner mig grusig hela tiden, det hjälpte nog till där, men jag har nog säkert koffein kvar i kroppen från torsdagen och fredagen. Sockret har nog gått ur, men det var så mycket gott godis att jag har, vad jag har ätit gott. Och dansat och pratat. Jag hoppas att jag ska lyckas grunda mig själv lite grann här i Ullensberg genom att sitta ner och prata med er. Det är ju snart jul och jag får väl dröja några korta ögonblick bara vid vad jag har på mig, sen ska jag gå in på julstickningarna. Det här är en kofta i lökfärgat campusgarn. Jag har stickat den fram och tillbaka. Ja, jag har berättat om den här i någon tidigare podd. Men jag har improviserat och själva liksom kopplingen mellan knappbandet eller kanten här och resten av koftan, det är lite bubbligt för att jag har gjort en konstruktion som inte riktigt går ihop, som inte riktigt blev som jag hade tänkt. Men den här är en sån här sitta i fåtöljen och läsa koftan, ni vet, en sån här oansenlig grå fast den då är lite guldbrun. Alltså en sån bara sitta själv kofta. Men jag har lagt lite av mitt hår över här för att man gör ju inte alltid som man lär och som man ska. Jag har ju hängt den här på en galge, så ni ser. Det är inte här man vill ha puffet. Men jag tror det hör lite till att man berättar vad man har på sig. Den är så skön. Den är som en liten kram. Och sådär härlig vardagskofta att dra på sig över övrig mundering. Jag skulle kunna ha den varje dag bara för att den känns så mysig. Men det är ju inget nytt, och i något avsnitt tidigare så har jag berättat om den. Men jag har lite annat som är färdigt. Inte mycket, men några få saker. Det tar tid att få saker färdiga när man stickar på så mycket olika spretiga grejer som jag gör. Men jag har faktiskt en julklapp klar. Eventuellt är det någon tråd kvar och några stygn kvar på de här. Det här är ett par sockar till min särbo Thomas. Tucko Wool. Halvtjockt sockgarn, väldigt ulligt, fårigt sockgarn. Och jag rände runt här i går kväll när jag kom hem och letade efter min sockblockare i storlek typ 43. Den är spårlöst försvunnen. Det känns som en sån här grej som jag ser, som jag slarvigt lägger överallt, men nu hittar jag den inte. Så att ni får se den lite så här på svaj. Jag har ju stickat flerfärgstickning här framme för att förstärka där man sliter som mest. Och även på hälen trodde jag då att jag hade stickat flerfärgstickning när man sliter som mest. Men det räckte ju inte riktigt till för att Thomas, han sliter sina sockar här. Och det har jag inte stickat med flera färger. Men man har väl lärt sig maskstygn, va? Så här, om ni ser jämförelsen, och vem som helst som inte stickar skulle tycka att det här är ju så fruktansvärt tråkigt och ointressant. Jag tänker att ni kanske är nyfikna. Det här har jag sytt till maskstygn så att de har kommit lite längre in under foten. Det kan hända att det räcker, men det ser jag ju när han sätter på sig dem sen när man behöver sy mer. Sen ville jag ha en dekorativ bord även uppe innan mudden, och det här garnet har jag köpt i 50 grams härvor, och det har gått åt nästan exakt 50 gram av den grå. Jag har lite kvar av den bruna, det här blev ett par korta sockar.
Men det brukar han gilla. Så det här är då en julklapp som är klar. Och det känns jättebra. Typ klar. Jag får väl ångra mig lite där för att, ja, några stygn till. Men jag känner mig trygg med att en vecka borde räcka att få dem helt färdiga att slå in. Jag har försökt göra det lite mysigt här, men saker hänger lite på trekvart här bredvid mig. Jag kommer ta fram och visa det, så att hela dekorationen här och settingen, den kommer fallera allt eftersom, tror jag. Här är i alla fall någonting som jag började med inför förra julen. Julklappsstrumpor till mina barn. Här har vi Elsas strumpa. De är inte blockade, men färdigstickade och nästan färdigfästa trådar. Det är lite skrufs kvar in i foten här. Det här var ju ett lustprojekt. Alltså så underbart att sitta och rita upp olika border och välja ut färger. Det här är verkligen färger som jag gillar på julen. Jag har ingenting emot att det kommer in lite rosa. Halmgult, rött såklart och grått och beige. Så att det här kommer jag hänga upp. Hon är ju 18. Men gillar julen som ett barn. Så det kommer vara lite presenter att roa sig med under julafton, fast vi firar då julafton på annan dag alltid, jag och barnen och Thomas och mamma, pappa och brorsan med familj. Inte färdig med allting som jag ska stoppa i här. Men det blir ju lite små saker. Sigges, han känner mig och han tycker ju att mina ambitioner som jag ständigt måste backa på är ganska roliga. För jag säger att vi ska göra det ena och det andra och han känner direkt att ja, men mamma, det där kommer vi inte hinna. Vi kommer inte hinna allt det. Så han fick ju en halvfärdig strumpa med stickorna kvar i förra julen. Och det första han sa, jag visste det, jag misstänkte det. Jag känner dig. Men han blev ju inte ledsen eller besviken eller så. Men nu är de klara. Även här är det nog lite trådar kvar i foten att fästa. Men det här var ju lika mycket ett lustprojekt det. Och det känns ju kul att ha den färdig i år. Och jag är så nöjd med hur de blev. De är ju juliga och man blir glad av dem, tycker jag. Och restgarner, om man har mycket sånt, går ju att bli av med. Det här är mestadels campus, tvåtrådiga och kanske lite rama fin ull. Så det är i alla fall 100% ull i alltihopa här. Det här kan jag ju önska att jag hade haft kunskap och ork att sticka till mina barn när de var pyttesmå. Men det hade jag aldrig klarat då, för att jag var inte så bra på att sticka då. Man blir ju bättre hela tiden på det man övar på. Det är ju kul. Ska vi se här. Det var nog det som var färdigt. Jag har faktiskt, jag är inte bra på att följa manus. Men jag ska försöka idag, så ursäkta en liten paus. Jag ska bara titta ner så att jag får med det jag vill berätta om här nu före jul. Det var de sakerna som än så länge är färdiga. Men ni ser, det hänger lite mer grejer här. Och vi ska se om jag ska lyckas. Nej. Okej. I vanlig ordning. Någonting rasar. Det gör ingenting. Och tänt ljus här också. Det är livsfarligt. Men mysigt. Här har vi ännu en socka till dottern Elsa, och ja, det är en socka än så länge då, den har inte heller någon häl. Men hon gillar lite sådana halvtunna sockor, och det här är faktiskt stickat i Järbos, jag tror det är mellanraggi, åtminstone julfärgsättningen från förra året. Med
inte här, för här är det nog en knallröd som jag har valt. Men den var lite vinröd, lite julgrans eller tallgrön. Lite ljusare grön och lite ljust rosa. Nästan vit men ändå rosa. Så här har jag valt att blanda det mellanragget då med lite fler färgstickning. Någon liten, ja, ett litet band av dekorativa maskor. Liten grankrans där kanske. Och så några hjärtan. Och så mönstret från foten som kommer igen. Igen. Jag tycker att det är väldigt roligt att sätta mig med rutat papper och rita sådana här mönster. Så det är så jag har börjat. Och den är stickad från tån och upp. Och i de partierna där jag har tunnare garn. Till största delen i alla fall. Tunnare sockgarn i flerfärgstickningen. Då har jag valt att ta med ett sånt här silk mohair garn där. Ett knallrött sådan. Vi ser att den hänger med i den här lilla tampen där. Och här har vi en lite en tappad maska, men den har jag fångat upp så den får jag sy in där på insidan sen. Överdelen här. Jag ville skapa någonting som kändes väldigt, väldigt vintrigt och juligt. Och jag kan tycka att pälsstövlar och så. Där känner jag, när jag tänker på pälsstövlar så känner jag någon slags jul i New York-romantik. Jag har varit i New York men jag har inte varit där på julen. Men det finns ju otaliga julfilmer, romantiska julfilmer. Och vitt fluff känns lite som att det förekommer där. Så att jag har valt att sticka resåren här i en... Det är ett angora ull, pytteliten nylon i också, garn. Som är lite ojämnt men väldigt fluffigt. Och så kände jag att jag ville ha en rätstickad, nedvikbar kant. Det blir ju inte en pälsstövel, men det blir väldigt juligt och romantiskt fluffigt. Och den stora frågan är ju bara, hinner mamma Linda sticka ännu en till? Kommer jag att prioritera det? Det vet inte jag. Men det är en vecka kvar. Tomma sockar är färdiga. Sonen får inget stickat i julklapp, vad jag har planerat. Jag har erbjudit honom en balaklava för han ville ha en sån, men det skulle tydligen inte vara en hemstickad sådan, utan det ville han ordna med själv. Hälen här kommer att stickas in. Här är ju en sån här istickshäl. Och hon har ju föredömligt små fötter, min dotter. Hon har storlek 34, så att det är ju inga... Sonen har 44, så det är ju inga jättestora mängder stickning. Men det var väldigt, väldigt roligt att sitta med den här. Nu är det bara att göra nummer två likadan. Och det kommer jag nog klara av. Förlåt. Bara jag sätter mig ner och tar tid. Och prioriterar rätt. Så det här är på gång inför jul. Jag har ju också en... jultopp som jag kan tänka mig att jag kanske pratade om förra julen och även förra julen i början där av mitt poddande. Den är ju inte färdig än, men jag har faktiskt nästan sådär driven av skam att jag pratar om att den vill jag få färdig och den vill jag ha på jul. Men det blev inte färdigt förra julen, inte förra. Och blir den färdig i år? Jag vet inte. Den här, alltså jag vill ju så gärna ha den klar. För jag vill verkligen ha den på mig. Det skulle vara jätteroligt att ha den här den 23 på jobbet. Och vara lite julig. Det här är ett flerfärgsmönster som jag har hittat på själv. Också ett sånt här lustprojekt där jag satt och ritade och testade. Och det var så, så roligt. Och jag är så nöjd med det. Jag har stickat den här toppen, eller jag håller på att sticka toppen för den är inte klar, med stickade ärmhål. Så här har jag lagt upp någon maska extra och sen klippt upp och stickat i
en färdig ärm. Den behöver jag ändra lite på för att den är så tajt här så att jag får blodstopp i armen. Men det är ju ingen stor grej. Sen ska jag erkänna, vi ska måste titta här. Jo, men jag har även stickat halsringningen. Alltså att jag bara stickade ihop den från början med någon maska extra emellan. Och så har jag klippt upp och jag hade tur där lite grann för att halsringningen den fick en som jag tycker fin form. Sen är det vanlig resår ner till med en sydd avmaskning. Och jag hade faktiskt antecknat, allt var inte till 100% begripligt, men jag har ett jättelångt dokument bland anteckningar i min telefon där jag skriver hur mycket jag ska sticka när jag ska vända och hur många gånger, hur många masker som ska finnas kvar och väldigt detaljerat. Jag är ju inget fan av att läsa mönster, jag har inget gott självförtroende när det gäller det och tydligen inte ens då när det är jag själv som har skrivit. Men jag vågade börja och jag tror att jag kommer ro i land med att göra ärm nummer 2 ungefär likadan. Och går jag helt på pumpen eller om, det var ett barr. Om någonting blir väldigt oklart då kan jag ju faktiskt repa upp lite av den här och sticka om slutet. För att få dem lika. Ja, blir det 2022 års jultopp eller blir det 2023 års jultopp? Det får vi se. Garnen här är, jag tror att det bara är Campes. I rött, gammalrosa och lite knalligare rosa. Och sen är det en grå. Och den allra mittersta raden är lite ljust halmgul. Och det är ett garn som jag har växtfärgat även här lite längre ner i den här, vad ska man säga, randen av färger som löper i mitten. Där finns det också en rad med halmgult. Och det är de där lite udda inslagen som så många har pratat om som gör att det blir ett djup i flerfärgstickningen. Spontant skulle jag ju kanske inte välja gammal rosa och ljusrosa ihop heller, men här blir det, tycker jag i alla fall, blir fint. Glatt men ändå inte tramsigt, får man säga så. Ja, jag är väldigt förtjust. Helt enkelt. Jag tittar ner lite grann här. Missat någonting? Nej, inte ännu. Snacka om att göra det svårt för sig. Så där. Som sagt, mina barn har börjat gilla att jag stickar åt dem och någon dag här om veckan så sa jag till dottern att du måste höra av dig innan du kommer hem för jag sitter och stickar åt dig och mamma, ja! Hon blev så himla glad och då blir jag superglad. Hon har en tröja som är, ja den har sett sina bästa dagar kan man väl säga. Ser ut så här, jag tror att hon har fått den av min svägerska, min brors fru. Och det här är typ 58% nylon, 30% akryl och resten other fibers. Så ja, 100% syntetprodukt. Men fallet i den är superfint. Elsa älskar fluffet. Den är så här lite dimljusrosa. I ärlighetens namn lite smutsrosa. Den har hängt med så länge. Och den är inte smutsig men den har antagit en sån ton. Den är lite kroppad, lite flowy, lite cool och hon ville gärna ha en annan tröja som liknar den. Och någonting åt det hållet har jag påbörjat. Det ser ut så här. Den har också sån här drop shoulders, alltså att axlarna går ut ganska långt och sen är rakt av skurna. Kommer inte på något annat ord på svenska. Ska vi se om ni ser. Den
Jag har gjort färdigt kroppen. Den är rät stickad den här. Jag gjorde inget annat spetsmönster eller så. Och jag hoppas att den kommer hänga ner sig lite grann. Och den här blir en mycket tjockare tröja. Det är, vad kan man säga, restgarner. Det är Camarose. Ett fingering garn som heter Jak. Det är någon form av syntetiskt fluff. Ett jättetunt garn som jag fick av mamma för länge sedan. Som jag tar tillsammans här. Och sen är det en tråd ren tvåtrådig ull. En väldigt tunt slag som är i ärmen här. Och sen i den här rätstickningen så har jag ungefär på vartannat varv. Så har jag tagit bort den, måste jag tänka här, vilken är det jag har tagit bort? Jag har tagit bort fingeringgarnet, det mörkgrå, och istället tagit med det här underbara garnet från, kan det heta Choppelwolle, de som gör Sauberball Crazy, de garnerna, där ja, det är tvåtrådigt 100% ullgarn det här. Men där trådarna byter ja, med färg lite oregelbundet. Och de här fick jag av min man i födelsedagspresent. Eller jag valde dem för ja, men det är 2 år sedan. Och jag tycker det är så fantastiskt underbara färger ihop. Men jag har absolut inte kunnat komma på vad jag ska sticka med det. Och jag har 2 50-grams nystan. Räcker kanske inte till en stor sjal, och hur ska jag använda det ihop med annat garn i en stor sjal? Jag har funderat på vantar och har det som kontrastfärg i ett ok. Och jag har säkert berättat om planer för er här. Jag har tänkt pannband, men sen har inte jag satt de planerna i verket. Och när jag kom på att jag kunde använda det och varva lite grann med i den här tröjan, då blev jag faktiskt jätteglad. Och det räcker ju väldigt länge ett garn när man stickar på stora stickor som jag har gjort nu. Jag har stickat kroppen här på stickor 5 och resåren här är på stickor 4. Och det här har jag nästan monogamstickat av och till för att det är så roligt att se det växa fram snabbt. Axelmetoden jag har använt mig av är att jag först har lagt upp halsringningen och sen har jag virkat ut remsor åt sidorna här som jag sedan har plockat upp maskor med förkortade varv på framsidan och baksidan med lite djupare ringning på framsidan. Men här kommer ringningen kommer gå ända ut på axeln och kan hända att jag behöver staga upp den så att inte den åker ner på Elsa. Inte allt av garnet i den här tröjan är ju superwash-behandlat. Och jag vill ju inte att den ska bli förstörd. Så att jag kommer inte låta någon annan än jag själv tvätta den här. Så jag har testat att skriva på textilband. Ni ser ju det baklänges nu. Bara mamma får tvätta mig. Eller tvättas endast av mamma. Något utav de här. Eller någon variant ska sätta i nacken här. För att jag litar nog inte på någon annan när det gäller tvätt utav ull. Så om jag inte får färdigt Elsas julstrumpor. Så tror jag ändå att den här måste jag få färdig. För att det är en utav de större julklapparna till henne. Som hon får. Det här var nog kanske det sista rent ljuvliga stickade som jag har att förtälja om. Och att det handstickade plagget har blivit årets julklapp. Det känns som att jag har pratat med er om det förut. Men det har jag inte gjort. Jag har inte spelat in på jättelänge. Och jag vet inte riktigt vad jag tycker. Alltså jag är positiv till att vårt hantverk och vårt arbete blir uppmärksammat. Sen är jag inte liksom 100% säker på att de som utser årets julklapp
att de är medvetna om att det som egentligen är årets julklapp, det är ju tid. För att sticka ett handstickat plagg, det tar ju tid och det tar mycket mer tid än icke-stickare förstår. Att en tröja kan ta 50 timmar att sticka, tänker man efter, ja, skulle jag själv vilja lägga 50 timmar på en julklapp? Då kanske man skulle tänka lite annorlunda. Jag vet inte. Men jag är positiv. Jag blev lite sporrad faktiskt. Att, nej, men jag vill göra mitt i år för att ge mina nära årets julklapp. Sigge kanske undantagen, och han har ju så himla stora fötter, den ungen. Fick lite större lust att sticka till andra. Jag brukar oftast bara sticka till mig själv, och det är ju för att mina idéer, det rör sig runt liksom mina egna kläder och min egen stil och sådär. Men sammantaget och övervägande så tycker jag att det känns roligt att årets julklapp blev det handstickade plagget. Jag tror att ganska många blev förvånade, och kan hända, förhoppningsvis så blir vi fler vi stickare. Jag tror det i alla fall. Det kanske gamla stickare. Nu vet jag inte om min mamma vill börja sticka igen. Men hon har ju gjort det förr. Men har inte lust med det nu. Men vem vet. Och jag ska berätta för er, om jag inte har sagt det förut, att min brorsdotter, lilla Ella, som är 7 år. Henne har jag haft en liten stickkurs med tidigare i höstas. Alltså, förstår ni det ljuvliga i att sitta med en 7-åring och få ge henne garn och stickor och få höra att, ja, hon pratar om fastelinda och att hon ska sticka med fastelinda. Mm. Jag är också gudmor eller fadder till denna lilla ljuvliga unge. Så ni kan ju tro att jag ser fram emot att få fira jul med min familj och få sitta och sticka med Ella. Stickning är ju värme och omtanke och tid. Antingen att man ger tid till någon i det man stickar åt den, eller att man ger tid till att sitta tillsammans och sticka. Nu blev det ett stickspår. Och jag ska fortsätta att prata om ett annat pågående projekt som jag faktiskt också har hunnit ganska långt på. Det är inte lätt att visa. Det är tack vare min fina stickvän Camilla. Camilla E, som jag också har en podd. Vi har blivit poddkompisar och stickkompisar via YouTube här. Hon skickade mig ett litet paket med garner och hade fiskat upp det som jag hade sagt om att jag ville sticka en svart kofta. Det var en sanning med modifikation, för jag skulle vilja ha stickat en svart kofta. Men nu gör jag det också. Och det här är en V-ringad kofta som jag stickar uppifrån och ner. Och med knappkanten integrerad i form av resår. Jag har haft den goda smaken att vara lite snäll mot mig själv och markerat på den sidan där jag ska ha knapparna och de ska sitta. För på samma varv då som jag har gjort knapphålen här, de är inte så svåra att hitta, för de är ju faktiskt ett hål. Men så har jag också knutit en knut eller satt en liten markör, så jag vet vad jag ska sy fast knapparna. För det tycker jag brukar vara lite svårt ibland att få till. Den här koftan, det är ett kampesgarn, svart kampesgarn. Den är lite i samma stil som den här. Blir ju ganska tunn. Inte jättehårt stickad, men inte jätteluftig heller. Men som sagt, V-ringad, och jag har konferensstickat här på delar av vänsterärmen. Och jag har provat koftan några gånger. Den sitter jättebra. Så att, det här är väldigt kul att sticka på. Och jag tycker inte längre, trots att jag är äldre, tycker inte det är så jobbigt att sticka i svart. Och ärmen, det är nästan som man inte behöver titta, för att det är bara runt.
slätstickning. Så jag har lite grann kommit över det här med att sticka i svart, att det skulle vara så laddat. Sen behöver jag ju belysning. Om det är någonting jag behöver titta på så går det inte att sitta i skum belysning. Jag har också planerat att sätta fickor här. Jag har gjort som, ja, men som jag gör när jag gör en, ska vi se, det är avsidan, en isstickshäl. Så har jag stickat in en tråd på varje framstycke. Där jag kommer att sticka upp sen då lite resår och sen sticka ner en påse på insidan. Ja, men nu, titta, nu fick jag till det. Nu ser ni båda fickorna här. Det som är grejen med svart också är att allting syns. Allt ludd från Elsas angorakant på de sockarna till, ja, allt möjligt. Olika sorters ull och fluff som fastnar här. Och den här kommer jag inte prioritera och få klar till jul. Men den kan bli en social stickning under julen. Jag hade nog trott att det här med att sticka på en svart kofta, att det skulle kännas, ja, men lite tråkigt. Men jag har tyckt att det har varit kul hela tiden. Och eftersom jag har gjort det ganska enkelt för mig. Så ja, det har flutit på bra. Och jag tycker jag har kommit jättelångt och det känns kul. Det är inte så mycket kvar. Ja, utöver det som redan pågår här och som jag håller på med, så jag har ju alltid saker jag vill sticka framöver, högt flygande planer. Och jag tror det är mindre än hälften av gångerna som det blir som jag har tänkt, men det gör ju ingenting, man får ju ändra sig. Och det jag skulle vilja hinna sticka ytterligare till mig själv före jul, det är en, ja, men en knallröd väst. Och då ska jag visa er här en flätstickad V-ringad väst som jag har gjort förut. Det här är Cascade 220. En ljust gråbrun färg. Och försöker jag kika här. Här stickade jag nog fram och tillbaka. Först förstås runt. Där det gick. Men sen fram och tillbaka på bröstpanelerna och ryggen här. Och plockade sedan upp maskor då. Jag är så nöjd med hur den här blev. Det var jätteroligt här. Precis som i flerfärgstickningen. Att sitta och rita upp mönster. Och titta i såna här mönsterböcker på olika flätor. Och jag är jättenöjd med hur den här blev. Förutom att i vanlig ordning så har jag ju vuxit lite på senare år, men det tycks jag ha svårt att ta höjd för i stickningen. Så den är lite för trång och lite för kort också. Men garnet räckte faktiskt inte längre än så här. Så jag använder den ändå. Den är helt okej och fin att ha över klänning och sådär. Men ja, jag skulle vilja göra faktiskt i samma flätmönster en julväst, för knallrött för mig, det är jul, jag använder inte knallrött annars. Men då vill jag ha en knäppt kant fram till. Och här är ett mycket oansenligt litet resårprov. Jag har 248 gram loppisgarn. Det är tyvärr lite kallare i färgen än vad ni ser här nu. Så att egentligen är den för kall röd tycker jag. Men det går ju att färga över med lite lökskal. Tänker jag. I alla fall att det är möjligt. Men 248 gram utav det här tjocka garnet. Det står ingenstans hur många meter det är per 100 gram. Men det är 100% ull. Jag kan tänka mig att det är runt 200 meter på 100 gram. Samma tjocklek som här. Och det här är 200 gram ungefär i den här västen. Och jag tänker sticka det här på lite större stickor. Jag har faktiskt gjort resårprovet här på stickor 5. Och det här garnet, det är lite fylligare, lite luftigare än Cascade 220. Så att
jag tycker det sår den här, den blir helt okej. Och när jag stickar med större stickor så räcker garnet längre. Så lite på en höft kommer jag att lägga den här lilla remsan någonstans på min höft där jag vill att den ska sluta ner till. Jag tror jag kommer sticka den här nerifrån och upp. Det gjorde jag även med västen här. Och troligen kommer jag att sticka den fram och tillbaka också. Och göra kantmasker för att sedan plocka upp knappkant. Så resåren kommer att vara på stickor 5. Och jag kan tänka mig att jag kommer sticka flätorna på stickor 5,5. Så jag räknar med att det här kommer räcka till en lite längre, lite vidare väst i samma stil som den bruna här med samma flätor. Så att jag kommer att, som jag sa, lägga den här någonstans vid min höft, mäta min höft runt om och sen räkna ut hur många maskor jag ska lägga upp. Parley wool heter det här. Och det står ingenting om att det är malsäkrat, för malsäkrade garner är ju giftiga. Men det här, jag har haft det här i frysen ordentligt, så att det har ingen mal i sig. Det har hållit sig jättebra det här garnet. 15 kronor per nystan, så kostnaden för en väst då, 5 nystan, blir ju inte så hög. Det är trevligt. 75 kronor om jag inte är helt ute och cyklar. Och sen att få välja knappar till och sådär. Men det kan ju bli att det blir jultröja 2023. Alltså julen 2023. Och det kan bli julväst 2023. Vi får se. Så det är... Det här längtar jag efter att lägga upp. Men jag tror kanske att jag ska... se till att göra Tombas sockar helt 100% färdiga. Och även Elsas tröja 100% färdig. Jag får... motstå frestelsen lite grann här att lägga upp nytt. Men det är något som jag ständigt längtar efter. Jag tror några av er i alla fall känner igen det, att man bara längtar efter nytt och lägga upp nytt. För min del försöker jag stävja det lite grann, för att det, för mig blir det lite grann som att hamna i det här med att köpa nytt. Att shoppa det senaste och att inte reflektera så mycket över det här med garderoben och sin konsumtion. Så att jag sätter lite broms på mig själv för att inte hamna i att ständigt söka nya kickar. Loppat garn känns ändå... Ja, men det är ju lite medvetet ändå att... Här har jag köpt med intention och stickar med intention. Och det kommer bli någonting som jag, om nu känslan av att bära väst kommer att hålla i sig, så kommer jag kunna använda det här många år. Och ull är det också, vilket jag gillar mycket. Mm. Nu känns det som jag glömmer någonting här. Jag måste alltså ta en liten kik runt omkring. Nej, i ett kanske rasande tempo, ett kvickt flöde känns det som för mig i alla fall, så har jag nog pratat om all den stickning som jag har tänkt. Och jag känner att jag är lite plockig, jag vet inte hur mycket ni ser när jag håller på och grejer med mina händer hela tiden, men jag är en människa som håller på mycket med mina händer när jag pratar. Och även om jag pratar i telefon så... är jag lite fransk eller italiensk och illustrerar väldigt livligt vad det är jag menar. Och det ser ju inte personen på andra sidan i alla fall. Jag hoppas inte att ni har sett för mycket och blivit störda av mitt viftande. Det återstår här nu att avslöja vem som har... blivit utvald här via slumpgenerator, utvald i min 2-års giveaway. Och det är Karina som gömmer sig bakom kontot Fredrik Magnusson 916. Det blir du som vinner. Eh,
en projektväska med min lilla signaturlapp på. Det står By Lark där. Och den här lilla börsen, den har jag köpt på min dotters skolas julmarknad. Så det här, kanske med någon liten överraskning till i här. Jag nämnde någonting i förra avsnittet av någon form av stickmarkör. Så det kommer också följa med. Så Karina, a.k.a. Fredrik Magnusson 916. Hör av dig till mig. Om du finns på Instagram så kontakta mig på något av mina konton där. Linda Larks eller Linda Larks stickar och skapar. Så att jag kan få din adress. Så ska jag skicka den här presenten till dig. Så vill jag avsluta med ett litet jultips. Om ni får garn och tid över och får lust att göra något mysigt, så kan man göra små hjärtan. Jag brukar börja längst ner här och så stickar jag uppåt med ökningar och tar ihop vardera sida av hjärtat med att bara snörpa ihop på slutet. Och det går ju att variera flerfärgstickningen här i oändlighet och hitta på. Jag brukar också göra små sockar. Att ja, man kan ju lägga något litet gott i här. Hänga i granen. Allt det här är nog campusgarn tror jag. Och lite rester från olika projekt. Det kan också vara fint att sätta på ett paket. Eller hänga i en blombukett. Som någonting som består. Som mottagaren kan ha kvar bland sina julsaker. Ull är ju bestående och ett juligt klassiskt material tycker jag. Kanske kommer jag att fotografera några av mina sådana här mönster och lägga ut på Instagram för att ge lite tydligare hjälp. För mig har det varit, jag har massor med sådana här hjärtan och strumpor. Nästan som ett beroende av och till genom åren att göra en till och en till och hitta på en variant till. Det är så med skapandet, i alla fall för mig, att det här är hittepået. Det kreativa, att välja färger och former och sådär. Det är en otroligt stor del i min stickglädje. Och det är väl därför som jag mest stickar efter eget huvud. För att det är det jag tycker är kul. Ja, nu finns det risk här att jag hamnar i någon slags sidospår och svamlar om allt möjligt. Men det viktigaste nu är att jag vill önska er en varm och härlig, vänlig jul med precis så mycket sticktid, lugn, god mat och gemenskap som du önskar dig. Ha det skönt. Så ses vi nästa år, 2023. Här, jag blir alltid så stolpig, både när jag ska börja och när jag ska sluta. För jag vill så mycket värme och så mycket väl åt er alla. Och så mycket kärlek. Jag kan inte annat att göra än att säga bara stor varm ullkram. Sköt om er så ses vi på andra sidan nyåret. När det fortfarande är vinter förhoppningsvis. Kram, kram. Hej på er.